ut barrelser. Oh, nu ska jag, nu ska min idé funka. Ja, där är min då. Ja, jag är Pedro. Kolla, jag är James Bond 007. Nu ska jag samla ihop de här och där. Nej, nej, inte där. Aj, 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 shit. Det där var ingen bra idé. Okej, jag sätter ut dem så här. Så kan djävulen skjuta lite. Hallå, kom det som bis. Oho, vem vill du skjuta? Vem vill skjuta? Vem vill skjuta? Djävulen, kom då, djävulen. Ja, är du nu inte lika kaxig, kom. Sätt ut sådana här överallt. Vänta, vad händer om jag skjuter en sån där? Måste jag testa. Vänta. Dö! Dö! Ja, men dö! Boom! Det där var roligt. Det säger de. Jag behöver skala lite själv, men det gör inget. Oh shit, då är det. Bam bam. Jag dödade djävulen. Och en video jag rekommenderar att kolla på är Epic Fjöra Johan. Den... Ja. Nej, den suger. Jag vet, den suger, men ni borde kolla på den. För att den suger. Så, ja. Kolla på den fast den suger. Nej, ni borde inte kolla på den. Lyssna inte på den. Han är bög. Men Johan, då får vi kolla på tråkiga videos som de vill. Nej, jag är inte bög. Johan, har du... Ja, Johan, har du varit ihop med en tjej, eller? Ja. Nej, exakt! Oh, ja, ja. Men inte du. Du har inte med saken att göra. Jo, för du sa att jag var bög. Men jag var med en tjej, då är inte jag bög. Ja, du är faktiskt gay med en tjej. Jaha, är du? Men, vi håller på, men det har inte kommit än. Okej, det där samtalsämnet tar vi bort nu. Jag vill inte snacka om det där. För ifall Johan är ihop med tjej måste vara ful. Va? Aj, jag dog. Okej, jag dog. Fan vad sämst jag är. Jag suger på det spelet. Jag ska aldrig köra det mer. Yay! Okej, men det var ändå, jag filmat länge nu. Jag borde sluta filmen nu. Så, hej då. Och det var allt. Hej då. Jag är bög. Ja, Johan är det. Hej då.